Oh, hej tjejen! Fan vad roligt! För min föreläsning som jag strax ska hålla. Men jag sitter och lyssnar på Morgan. Jag har hört honom flera gånger förut, men jag kan inte undvika att höra. Han är fantastisk. Och jag sitter och förbereder min del i den här inspirationsdagen på Oscarsteatern i regi av Lära för livet. Och ja, det ska bli spännande idag. Jag hör att publiken är med och de är glada och varma. Och det ska bli en spännande eftermiddag. Hon har också en väldigt spännande och kringelikrokig resa bakom sig. Så luta er tillbaka och njut av Elisabeth Gummesson. Tack. Dagens ämne är ju, precis som Kattis sa, good enough. Jag skrev den här boken för ett par år sedan nu. Den kom 2009 och efter det så har jag varit ute och pratat både i Sverige och runt i andra länder om det här ämnet. Good enough, vad är det för någonting egentligen? Hur många här inne har starkt kontrollbehov, upp med en hand? Vilken skog av händer. Ja, för visst är det så att när vi delegerar en arbetsuppgift till exempel eller en uppgift hemma så vill vi ju gärna att någon ska göra det på vårt sätt, eller hur? För vi gör det ju bäst. Och då är det bäst att de gör det så där som vi gör. Och gör de inte det så kommer vi gärna efteråt och säger, vet du, jag tar och gör det själv. Ungefär som man ber någon att bädda sängen och sen så säger man, ja men det var ju fint. Du kan gå i förväg ut i bilen och så börjar man bädda om igen. Som perfektionister är vi felsökande. Vi tittar efter de här ställena som de har glömt. Och det är klart att får man den feedbacken, att du har inte tagit bakom dörren och inte under mattan och inte bakom den där stora byrån som väger 48 kilo och inte här och inte där, då är ju inte den här lilla fläcken så intressant längre. All personlig utveckling handlar om att göra annorlunda. Nästa gång ni kommer hem och har bett någon dammsuga och den här fläcken på golvet är ren, säg det då. Titta bara på den och säg, oh, wow, vad rent det är här. Kolla, man kan nästan spegla sig. Jag lovar att de kommer att utvidga sitt område sen och ta lite mer nästa gång. För de är så stolta över att det är så fint. Att leva som en 100-procentig perfektionist som jag har varit. Till att leva efter förhållningssättet good enough. Det är ingenting man gör på en sån här smäll med fingrarna. Och i mitt arbete, eller i mitt liv, inte jag så intresserad av quick fix. Det är många som kommer till mig och frågar, hur kan man ganska fort få kontroll på sitt prestationsångest? Ja, så här, typ på torsdag när jag ska hålla en grej på jobbet. Ja, det går inte riktigt så fort, för förändring tar ibland tid. Fast när man börjar ta första steget, då har man i alla fall börjat gå. Bland annat så är jag en mästare på att baka scones. Gillar ni scones? På söndagar gillar ni scones ännu mer, eller hur? För då har man ju tid att äta lite mysigt och sitta och bläddra i tidningen och ha det skönt med scones, lite fika och apelsinjuice och... Ni känner hur det börjar kurra i magen? Nej, ni har ätit lunch precis, men ja. Ni kan ju inbilla er hur det kurrar i magen. På söndagarna så gick jag upp och så gjorde jag inte bara en sats scones utan en hel trave över hela köksbänken. Och sen så la jag upp påsar så här, som en värsta bagerifabriken. Och sen så, alla scones var ju i samma storlek, det förstår ni. Nu bakar jag dem av en helt annan anledning. För då gjorde jag det, för att jag ville att alla skulle tycka om mig. Hur många här inne vill bli omtyckta? Och ni som inte räcker upp handen, ni är kanske lite trötta efter gymnastiken. Den här boken som jag har hållit på med nu då, som handlar om kommunikation.
så har det visat sig, har lärt mig att barn har 2000 rörelser. För att beskriva liksom så här, någonting en vanlig dag så använder de 2000 rörelser och vi vuxna använder 20. Fattigt va? När jag då som vuxen provar kläder, och säkert gör ni likadant, så går, om man vågar sig ut, helst tittar man ju bara inne i provrummet så ingen ser den. Men om man vågar sig ut till den där allmänna spegeln så drar vi ju upp draperiet och så gör alla kvinnor så här. Alla kvinnor tittar på sina rumpor. För att de inte ska se för stora ut. Men visst tycker alla män att det är jättefint med stora rumpor, tycker ni inte det? Vi har liksom inte fattat det där riktigt. Så står man så här och tittar lite och så springer man snabbt in. Så. Min 7-åriga dotter. Vet ni vad hon gör? Hon är ju så skön. Hon använder alla sina 2000 rörelser. För hon har då tagit på sig en sån här jumpsuit, ni vet, som går över hela kroppen så här. Och nu måste hon testa om den funkar. Så hon river upp sitt draperi och bara kastar sig ut. Och sen har hon ju, älskar hon den här Popular. Gör ni också det? Ja. Så hon bara börjar köra den. Högt och tydligt inne på Kubus. Bara, I will be popular! I will be popular! Förstår ni? Jag är på att tappa klockan. Och så kör hon ett riktigt nummer. I will be popular! Och så märker hon plötsligt, yes! Den funkar! Och så ställer hon sig så här. Ni förstår ju hur mycket vi fattas. I såna här saker, i vad vi får in av livet. När vi går och håller oss så här. Och tror att vi måste vara så perfekta hela tiden och allt ska vara så bra. Det händer ju ingenting i våra liv i så fall. Och all förändring börjar med er. Det är precis där det börjar. Det är ingenting som kommer ifrån att ni har fler resurser på arbetet eller att det händer andra saker i världen. All förändring börjar med er. Sådär, nu är jag färdig med min show här på Oscars idag, Lära för livet. Och nu har vi Fredrik Lindström som är här inne och pratar. Och det här har varit en fantastisk eftermiddag, jättehärlig publik, verkligen. Nu ska jag upp och signera lite böcker. Hej!